Nu kör vi ett samtal där vi ska prata om klimatet och hur det påverkas av ockupationen. Det är alltså Anna Wester från Palestinagrupperna som ska samtala med Johanna Wallin. Varsågoda, ordet är ert. Tack så mycket. Välkomna, som sagt, som vi hörde så ska vi idag prata om klimaträttvisa i Palestina, eller snarare orättvisa. Jag heter Anna och det här är Johanna. Vi kommer ifrån Palestinagrupperna i Sverige. Vi är en partipolitiskt obunden solidaritetsorganisation som stödjer palestiniernas kamp för frihet. Jag ska inte prata så mycket om oss, men jag vill ändå säga kort att målet för allt vårt arbete är ett slut på Israels ockupation av Palestina. Vi tror på icke-våld, demokrati, mänskliga rättigheter och internationell rätt. Palestinagrupperna, vi har 17 lokalgrupper runt om i Sverige, fullt med aktiva medlemmar som tillsammans med oss på kontoret jobbar med informations- och påverkansarbete gentemot både beslutsfattare och allmänhet. Vi har också biståndsverksamhet, stödjer lokala barn- och ungdomsorganisationer i Palestina och i palestinska flyktingläger i Libanon. Men nu till ämnet för dagen. Konstigt nog så är det här med klimat och miljö i relation till Palestina inte särskilt omtalat, trots att det ju verkligen är ett ämne som ligger i tiden. Ja, och man beskriver också sällan Israels ockupation av Palestina som en konflikt om naturresurser, trots att det ju verkligen är en relevant fråga. Och inte heller miljökonsekvenserna av ockupationen. Precis, men det tänkte vi ändra på idag. Palestina är ju liksom hela Mellanöstern väldigt utsatt ur ett klimatperspektiv. Klimatförändringarna slår hårt mot människor, djur och natur i hela området. Och klimatet förutspås bli allt torrare och hetare. Och belastningen på redan ansträngda naturresurser kommer att öka. Och med drastiskt försämrade livsvillkor som följd. Ja, palestinier står inför en rad framtida hot på grund av klimatförändringarna. Bland annat ökad risk för torka och vattenbrist, försämrade markförhållanden och minskade skördar. Och extrema väderhändelser förutspås också bli allt vanligare. Till exempel översvämningar, värmeböljor, stormar och skogsbränder. Och när man pratar om klimatförändringar så är ju klimatsårbarhet ett begrepp som man ofta hör. Och förenklat så är det ett mått på hur sårbara människor och ekosystem är för klimatrisker. Och FN:s utvecklingsprogram, UNDP, bedömer att den israeliska ockupationen av Palestina har en så stor påverkan på det palestinska samhällets klimatsårbarhet att ockupationen i sig kallas för en klimatrisk. Ja, och Israel framhäver sig ju gärna som ett klimatvänligt land. Att de är en föregångare på miljöområdet. Och det uppmärksammas ganska mycket, deras nya miljöteknik, användning av solenergi, återvinning av vatten. Just nu till exempel uppmärksammas att de övergår allt mer till naturgas som utvinns ur havet och som också exporteras till andra länder. Men samtidigt så exploateras palestinska naturresurser. Miljön i de ockuperade områdena förstörs och gemensamma vattentillgångar utarmas. Och för den delen krigföring. Det vet vi, krigsföring är på många sätt skadligt för miljön. Så Israels försök att framställa sig som föregångare på klimatområdet är inget annat än det vi brukar kalla för greenwashing. Och i Palestina så kan man inte förstå klimatkrisen och miljöproblemen utan att titta på den kontext som de har uppstått i, som ju är ockupationen som har pågått i 55 år nu.
Och som ockupationsmakt så är Israel ansvarigt för att tillgodose behoven hos den ockuperade befolkningen, vilket också omfattar vård av naturresurser. Ockupationsmakten är också förbjuden att förstöra eller tillskansa sig sånt som är oumbärligt för civilbefolkningen. Och där ingår ju naturligtvis då dricksvatten och möjlighet att bevattna sina odlingar. Men tvärtom sina skyldigheter så har Israel genom att kontrollera och exploatera naturresurser, vatten och mark skapat en ohållbar miljösituation. Ja, precis. Vi kan konstatera att miljö och politik hör ihop, precis som i hela världen. Ja, klimatförändringarna och förlusten av biologisk mångfald, det är ju verkligen globala frågor som påverkar oss alla, men påverkar oss på olika sätt. Det är ju vi i världens höginkomstländer som bär det största ansvaret för klimatförändringarna, men det är människor som lever i fattigdom som är mest utsatta för konsekvenserna och som också har allra svårast att anpassa sig till ett förändrat klimat. Och därför så behöver vi prata inte bara om klimat och miljö, men om klimat och miljörättvisa. Att klimatkrisen är en rättvisefråga, det blir ju väldigt tydligt när man tittar på hur det är i Palestina, där Israels militär ockupation förvärrar konsekvenserna av klimatförändringarna, eller klimatförstörelsen snarare. Precis. Palestinier blir mer sårbara, dels genom att de saknar kontroll över sin mark och sitt vatten, och dels genom de direkta miljökonsekvenser som ockupationen har. Ja, och ockupationen försvårar ju också palestiniernas möjligheter att arbeta för en hållbar utveckling. Och det i sig är egentligen en akut fråga. Ja, som du sa tidigare så är hela Mellanöstern väldigt utsatt ur ett klimatperspektiv. Och det gäller ju naturligtvis både Palestina och Israel. Men förutsättningarna ser väldigt olika ut. Och det som borde vara områden som man kan samarbeta kring och hitta gemensamma lösningar på är istället konfliktområden. Och det gör ju att palestinier står inför en mängd problem till följd av klimatförändringar och miljöförstörelse som de i dagsläget kan göra väldigt lite åt. Ett konkret exempel på hur miljön i de palestinska ockuperade områdena påverkas är av de israeliska bosättningarna. Och bara då som en liten bakgrund så bor det drygt 600 000 israeler i bosättningar på Västbanken, och då räknar jag också in östra Jerusalem. Det är ungefär 170 bosättningar och 130 utposter. Och man kan se där bosättningarna är placerade att det är på de bördigaste områdena med den bästa odlingsmarken, och ganska ofta på bergstoppar ovanför palestinska byar. Och bosättningarna tar inte bara enormt med areal av palestinsk mark i anspråk, utan leder då till allvarliga miljö- och hälsoproblem. Till exempel avfall från bosättningarna dumpas i depåer. Orenat avloppsvatten rinner ner från de här topparna till de palestinska byarna och åkrarna. Och i anslutning till bosättningarna finns det ofta industrizoner, och företag som etablerar sig där får ekonomiska incitament just för man vill att de ska etablera sig där. Precis. Det finns ju en massa ord och begrepp som man ofta hör i samband med Israel och Palestina. Och bosättningar är ett av dem. Och då är det ju viktigt att veta att det är förbjudet enligt internationell rätt att förflytta sin egen befolkning till det ockuperade området. Och därför erkänns inte de israeliska bosättningarna som del av Israel av omvärlden. Men samtidigt så görs i praktiken ingenting för att sätta stopp för expansionen av bosättningarna. Och det gör att tusentals palestinier just nu när vi sitter här lever med ett akut hot om att bli ivägtvingade från sina hem och sina odlingsmarker för att ge plats åt fler och större bosättningar. Nu har vi ju pratat främst om Västbanken. Men ingenstans är läget så akut som i Gaza.
Som de flesta av er säkert vet så ligger Gaza helt skilt ifrån Västbanken och står helt under israelisk kontroll. Och i Gaza så lever 2 miljoner människor helt instängda. För 15 år sedan, 2007, när Hamas tog makten i Gaza, så införde Israel en blockad mot Gaza. Vilket innebär att de helt kontrollerar allt som förs in och ut ur Gaza. Och det här har ju lett till en enorm humanitär kris. FN varnade redan för ett decennium sedan, alltså 2012, för att om inte någonting drastiskt görs så är det snart inte längre möjligt att leva i Gaza. Precis, och det var 10 år sedan och ändå har ingenting gjorts. Snarare så har det bara blivit värre. Som ett exempel så är minst 95% av vattnet i Gaza för förorenat för människor att dricka och för att använda till bevattning. Och blockaden stoppar ju också införsel av material för att man skulle kunna komma till rätta med vattenkrisen. Och förorenat vatten står för ungefär 1/3 av alla sjukdomar i Gaza. Israel har ju också genomfört 5 angreppskrig mot Gaza under de 15 år som blockaden har pågått. Det senaste nu i augusti. Och de här krigen har ju också stor miljöpåverkan utöver den humanitära katastrof som de såklart har orsakat. Attackerna har förstört infrastruktur för vatten och sanitet. Och också förstört åkrar, bevattningsanläggningar, växthus, brunnar. Enorma mängder avfallsvatten rinner rakt ut i Medelhavet varje dag. Men det största problemet i Gaza är inte den materiella förödelsen i sig, utan just det att blockaden gör det omöjligt att återuppbygga och göra insatser för att förbättra miljön och naturligtvis tillvaron i stort. Alla resurser måste ständigt gå till katastrofbistånd. Och det blir också allt svårare att övertyga givarländerna om att satsa på infrastrukturprojekt för till exempel vattenrening eftersom de hela tiden riskerar att bombas sönder. Och det är tyvärr inte bara i Gaza som just vattensituationen är akut. Så jag tänker att vi ska prata lite mer om vatten. För det här handlar ju trots allt om ett av världens torraste områden där tillgången på vatten är en fråga om överlevnad. Ja, vatten är en central aspekt och därför är det inte heller så förvånande att det är en av de frågor som anses vara allra svårast att lösa för att komma till stånd med en rättvis fred så småningom mellan Israel och Palestina. Och igen då, trots att det inte är tillåtet enligt internationell rätt för en ockupationsmakt att exploatera naturtillgångar i ett ockuperat område, så kontrollerar Israel ungefär 80% av vattnet på Västbanken och använder olika metoder för att förhindra palestiniers tillgång till vatten. På vilket sätt då? Skulle du kunna ge ett konkret exempel på hur man förhindrar palestinierna att få tillgång till vatten? Ja, men till exempel att man inte får borra brunnar på sin egen mark, att man inte ens kan reparera vattenledningar på många håll. Och man också behöver köpa tillbaka sitt eget vatten från israeliska företag, vilket är en stor utgift för många familjer. Sen kan man också titta på hur muren har dragits och var bosättningarna ligger och jämföra med en karta över var grundvattenkällorna finns, så ser man ganska snart att det finns ett starkt samband däremellan. Ja, man kan också titta på fördelningen av vatten mellan israeliska bosättare och palestinier på Västbanken. Det är lite olika siffror som används, men man brukar säga att israeler använder ungefär 4-6 gånger så mycket vatten som palestinier. Och i vissa områden tvingas palestinier klara sig på så lite som 20 liter vatten om dagen, vilket Världshälsoorganisationen klassar som ett minimum i katastrofsituationer. Och förutom vatten så är ju marken väldigt central när man ser på Palestina ur ett klimat- och miljöperspektiv. Ja, det är så mycket som är kopplat till marken och
förstörelsen av marken och förlusten av marken. Palestina är ju till stora delar ett jordbrukssamhälle som är känt för sin olivolja framför allt. Och alla vi som har varit i Palestina, jag vet att det är många här som lyssnar som har varit det, har ju upplevt hur det är att gå på en lokal marknad med alla fantastiska frukter och grönsaker. Och fram till för ungefär 30 år sedan så kunde man tydligt se säsongerna på marknaderna i vilka frukter och grönsaker som fanns tillgängliga. Men idag så har de lokala produkterna allt mer konkurrerats ut av israeliska produkter. Israel bedriver ju ett storskaligt industrijordbruk. Och det gör att palestinska kulturarvsorter har försvunnit och riskerar att försvinna, vilket också påverkar ekosystemen och den biologiska mångfalden. Och den mark som palestinierna kan odla på, den krymper ju också hela tiden. Ja, marken konfiskeras, förvandlas till bosättningar som vi har pratat om. Också till stängda militära zoner, industriområden där också internationella företag etablerar sig. Murar och vägar som bara bosättarna får använda, som inte palestinier får åka på. Och faktiskt också naturreservat och nationalparker. Naturreservat och nationalparker, det där måste du säga något mer om. För det kan ju faktiskt låta bra att man vill skydda naturen. Ja, det låter bra. Men det är en ganska klassisk kolonial strategi för att ta mark i anspråk från lokalbefolkningar. Det kan man se på många håll i världen. Och de israeliska nationalparkerna och naturreservaten är ju inte till för att skydda naturen i det ockuperade området utan för att koppla ihop bosättningarna med varandra framförallt. Och hindrar också palestinier från att bruka sin egen mark, antingen att odla på eller att låta sina djur beta. Och det som vi nämnde det här att odlingsmarken krymper, på vilket sätt är det dåligt ur ett klimatperspektiv eller miljöperspektiv? Ja, man måste ju fortfarande odla och därför så överutnyttjas marken, vilket gör att den skadas. Och den biologiska mångfalden igen då utarmas. Man använder kemikalier i större utsträckning för att maximera skördarna. Och Israel tillämpar ju också ett väldigt snårigt tillståndssystem på det ockuperade området. Där bara en bråkdel palestinier får tillstånd att bruka sin egen mark. Genom att överhuvudtaget kunna ta sig till den. Och när åkrarna då inte brukas så tas den över av staten. Och det kan ju vara så att det också ligger en bosättning i vägen. Att man faktiskt inte kan ta sig dit. Eller att man blir attackerad av aggressiva beväpnade bosättare. Och när man då inte använder marken så försvinner den ur ens händer. Och blir som sagt bosättningar och militära zoner och så vidare. Nu har vi ju målat upp en ganska mörk bild här. Vi pratar ju om ockupationen, Palestina och klimatet. Men finns det någonting som går åt rätt håll när det gäller miljöområdet i Palestina? Jo, men absolut. Det görs en massa bra insatser och medvetenheten ökar också om de här frågorna. Och precis som med mycket annat så är det framförallt civilsamhället och eldsjälar som försöker lösa många problem. Driver projekt och utbildar människor för att bevara den biologiska mångfalden och också försöka hantera konsekvenserna av klimatförstörelsen. Vi har med oss en alldeles ny skrift hit till mässan som handlar just om det här, om klimat och miljö i Palestina. Vi försöker reda ut begreppen i den här skriften och presentera klimatfrågan ur ett palestinskt perspektiv på ett sätt som ska funka förhoppningsvis både för skolor och för personer som kanske är intresserade av klimatfrågan men inte vet så mycket om Palestina eller tvärtom. Och i den här skriften så har vi också med en massa exempel på positiva saker som händer. Så läs gärna den, den finns i vår monter. Nu vinkas det här att vi ska sluta. Så kom till våra monter, så vi har mycket mer att säga. Så den ligger i H009. Ja, precis, välkomna dit. Kom, ta skriften och kom och ställ frågor. Tack så mycket. Tack så mycket för oss.